Ja, precis. Vi står här kvar på Stora torget och nu ska Matilda få ställa sin första fråga till Annika Strellén. Varsågod. Ja, hej. Vi ser att den psykiska ohälsan ökar, framförallt bland unga. Hur tänker ni kring det och vad har ni för förslag på lösningar? Ska jag börja svara? Hej Matilda, det är en otroligt, otroligt viktig fråga. Vi har sett en dubblering av psykisk ohälsa bland barn och unga de senaste 10 åren. Vi har dubblerat satsningarna på just psykiatrin under den här mandatperioden. Lagt resurser på elevhälsa och på att bygga ut ungdomsmottagningarna. Och framöver så vill vi också se till att barn, precis som man väger eller mäter barn i skolan, så vill vi också att man ska screena för psykisk ohälsa. För att kunna fånga upp barn och unga tidigt och förebygga det. Men också att man ska få mer kunskap i skolan om just livets olika förändringar. Så man inte ska behöva gå och fundera på om det man känner, om det är något man behöver söka hjälp för eller inte. Det ska vara lätt att få hjälp och den ska finnas nära. Gärna ytterligare rigga elevhälsan. Vad säger du om det svaret, Matilda? Jo, men det lät som ett bra svar. Ett nytt svar härifrån och vi kommer tillbaka bara om en liten stund med en till fråga till Annika Strandhäll. Vi får se vad det blir den gången då, Annika Strandhäll. Mm. Men det är ju så att vårdköerna har vuxit markant sedan 2014 och ökat ännu snabbare 2015-2016. Hur kommer det sig? Ja, det är ju så att svensk hälso- och sjukvård har aldrig träffat så många eller gjort så mycket som man gör idag. Men behoven ökar ännu snabbare. Idag är vi 70 000 fler äldre i Sverige än vad vi var 2014. Vi har fler barn. Och framförallt så är det också så att vi under lång tid har utbildat alldeles för få sjuksköterskor, läkare, undersköterskor. Vi har byggt ut utbildningsplatserna med nästan 3 000 under den här mandatperioden. I år börjar vi bygga ut läkarutbildningen och gör nu de största satsningarna på hälso- och sjukvården som har gjorts under väldigt lång tid. Trots det här, alltså, köerna växer, vissa kallar det en vårdkris. Vilket ansvar har regeringen? Regeringen har naturligtvis ett stort ansvar och det är också därför vi har prioriterat det. Staten skjuter idag till 3 gånger så mycket mer pengar till landstingen i Sverige som man gjorde 2014. Och framförallt så handlar det om mycket satsningar på de som gör jobbet. Satsningar ändå. Det har rapporterats om att närmare 5 000 vårdplatser stängts här under sommaren. Ja, så är det. För att en vårdplats är inte en säng, utan en vårdplats är en sjuksköterska eller en undersköterska. Och vi har brist på personal i vården. Och det är också därför som det då är så viktigt just att bygga ut vårdplatserna och att se till att man får resurser att anställa fler. Och förbättra villkoren för de som jobbar i vården. Så att man vill jobba där och inte väljer att lämna landstingen i Sverige. 2025 kommer vi vara 300 000 fler 70-plussare i Sverige och 200 000 fler barn. Och då säger vi till Moderaterna så här, att det går inte att skattesänka sig ur det här eller bromsa sig ur en uppförsbacke. Utan det är överskott som regeringen har arbetat upp under den här mandatperioden. Som också Ulf Kristoffersson nämnde, vi har 60 miljarder nu. I överskott i statsbudgeten. Det ska in till välfärden och inte gå till skattesänkningar. Mm. Det här är några åtgärder som sagt som ni har vidtagit för att folk inte ska fastna i köer. Man ska kunna få vård. Men som sagt, det har ju en utveckling som verkligen har oroat många. Mm. Liberalerna kom med ett förslag idag om att man ska underlätta för sjuksköterskorna med vårdbiträden. Vad tror du? Det är ett jättespännande förslag, men det är ju så att vårdbiträden, vi har alltså 76 000 vårdbiträden i Sverige idag. Det är den 8:e största yrkesgruppen i Sverige. Så att återinföra vårdbiträden som man beskriver, det låter för mig väldigt märkligt. Däremot så behöver vi se till att varje person som arbetar i vården arbetar på spetsen av sin kompetens och att sjuksköterskorna kan ägna sig åt omsorg och undersköterskorna kan ägna sig åt omsorg. Många landsting i Sverige idag håller på att införa vårdservicepersonal som sköter städ och fyller förråd och sånt där för att just de som är bäst på omvårdnad ska kunna göra det. Mm. Sen måste man komma ihåg att hälften av Sveriges befolkning, 50%, bor i ett landsting som är styrt av moderater tillsammans med borgerliga kollegor. Och därmed så kan det ibland upplevas för min del som väldigt konstigt när de bara pekar på regeringen när man faktiskt har det direkta ansvaret vi för befolkningen i sitt landsting. Vi ska lämna över till Uppsala igen.